kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Med din värme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. Vi ska vara bastu, hångla på och släppa stress idag. Bastu glöder, vi som glöder 100 grader nöja. Bara bastu, hejta påsen och släpp in bara in. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hångla på och släppa stress idag. Bastu glöder, vi som glöder 100 grader nöja. Bara bastu, hejta påsen och släpp in bara in. Bara bastu, jo. Ja, just ja. Häll på vatten och med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma järn. Stek din lackar, ja, ja. Vi ska vara bastu, hålla på och släppa stress idag. Bastu glöder, vi som glöder 100 grader nöja. Bara bastu, hälta på så släpp in bara in. Bara bastu, jo. Bara bastu, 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 nu kör vi! Vi ska vara bastu, hångla på och släppa stress idag. Bastu glöder, vi som glöder 100 grader nöja. Bara bastu, hänga på så släpp in bara in. Bara bastu, jo. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Tusen tack ska du ha, tack för ikväll!